Vilket är det tidigaste minnet som du har som kan ge liksom en kontext? Mm, det här har jag faktiskt fått återberättat från eh, min kära lilla mor. Eh, så det är inte mitt första minne, eh, men jag tycker att det förklarar mig relativt väl. Så jag kommer ändå nämna det. Eller just det. Eh, mamma, mamma brukar håna mig för att jag redan under fyra, fem års ålder tror jag hon har beskrivit det, som var extremt noggrann med vad jag skulle ha på mig. Alltså, oavsett om det var ett sammanhang där jag behövde klä upp mig till något kalas eller liknande, eller om det var någon typ av liksom, utrustning som jag behövde för någon sport, eh, ja, sportaktivitet. Ja. Eh, så har hon berättat några, några stories där, eh, där jag skulle ut och leka med mina vänner eh, någon typ av aktivitet och att de i princip var färdiglekta när jag hade valt min utrustning. Ah. Typ exakt vad jag skulle ha på mig. Eh, det har fortsatt eh, liksom definiera mig eh, framåt. Så, och när du var 4-5 år, var det, hur mycket jag av det tror du var liksom, svårt att komma ihåg? Såklart, kanske, såklart Var liksom estetik och versus rätt sak på rätt plats? Alltså om jag ska beskriva ett berg så ska jag inte ha shorts. Den, den grejen. Liksom. Jag tror att det var en kombination. Jag tror att, att det var många, många liksom kalas... Det här kommer jag ju inte ihåg, för att det var i för ung ålder, men jag kan tänka mig att det var olika liksom teman på kalas där jag var väldigt noggrann med att hitta den perfekta lucken i den rollen som jag då skulle spela. Eller liknande. Och då, jag var väldigt mån om att, kanske inte sticka ut, men att sticka ut genom att göra det riktigt bra. Eh, sen så är det klart, i sportsammanhang, ja då var det noggrant om det skulle vara liksom, eh, vad för typ av skor jag skulle välja. Inte för att jag hade de förutsättningarna heller. Eh, det, det kanske vi kommer in på senare, men, men det var mer att så här, om det fanns val, oavsett, eh, oavsett förutsättningar och oavsett liksom prylnördhet av equipment, så, eh, så blev de valen väldigt stora för mig. Mm. En av de mest intressanta sakerna med just kläder tycker jag. Att, så här, att med kläder eh, så kan du skapa dig någon typ av tillhörighet till olika kulturer. Eh, jag intresserade mig för skateboard och snowboard i väldigt ung ålder. Framförallt mm. för skateboard när jag var runt tio års ålder. Eh, och då, då, då definierade jag liksom hela mitt liv och, eh, och mitt uttryck genom skatekulturen. Eh, så att då var inte, då kanske inte märkeskläder per definition, eh, som vi upplever idag, var det viktigaste. utan då, då anpassade jag mitt liv efter skateboard och, och klädde mig därefter mm. och befann mig inom den kulturen. Men det var mer när man kom upp i ålder och vi började högstadiet som, som vad säger man, de klassiska typer av märkeskläder blev mer vad säger man, centralt. Var av, Mamma då var, som jag, som jag sa, jag var som skräddare, min mormor dessförinnan, bortsett från att hon var dagmamma så var hon också väldigt duktig inom, inom skräddarkonsten. Men då i alla fall så var mamma mig med med, så att hon, hon lät mig komma till hennes ateljé. Jag fick köpa in äh, diverse liksom, referensplagg så att, säga. att jag, Hon tillät mig äh, gå till NK eller till Solo titta på liksom ett par jeans eller en jacka, så kunde jag köpa två par. och Då var mamma tydlig med att istället för att kopiera de här plaggen så, så kan du liksom mixa och matcha lite. Mm. Du kan du skita en siluett som du tycker är bra, men du kanske hittar ett, liksom fickor på, något på andra byxor som du tycker är mer intressant. Och det, är, det är egentligen precis så man jobbar med design och produktutveckling idag. Alltså modernt också. Man, man hittar referenser på siluetter man tittar på andra detaljer som historiskt sett har funnits och sen så gör man sin egna, eller sitt eget unika plagg. Mm. Så den processen för mig började då i väldigt tidig ålder. Där hon fick mig att arbeta på någon typ av kreativ höjd väldigt tidigt. Det är väldigt intressant att både du och Julius Jul Mm. som är design med Hille mm. har haft ett sådant intresse för skateboarding. tycker Jag mm. Jag vet inte om det finns någonting som är liksom en parallell där, men, men det är bara intressant. Men innan, innan du drog igång Chimi, mm. som vi ska prata mycket om, mm. så var du aktiv i nattklubbsvärlden. Mm. Hur kom det sig? Liksom? Vad, vad var vägen in dit? Jag vill, uh, den enkla anledningen till att jag började jobba nattklubb från en början var egentligen för att jag, jag studerade, jag pluggade på SU under nästintill en femårsperiod. Jag tog en kandidat i både nationalekonomi och senare inom marknadsföring. Under den tiden så jobbade jag parallellt, bland annat med en av mina bästa vänner, Jakob Skragge, Paul Blues, med just produktutveckling. Jag eh, hade flera jobb inom eh, andra svenska eh, av Jag kände inte att, att liksom pengarna räckte till eh, för det eh, jag ville göra. Eh, jag ville resa och jag ville, ville liksom åstadkomma mycket. Jag hade lite små projekt vid sidan av. Jag startade Chimi. Eh, eh, jag startade ett, eh, ett bolag tillsammans med en nära vän till mig eh, vars pappa var väldigt framgångsrik inom svenskt härmode. Edvin Ansell hette min kompis och hans pappa heter Roger Åkesson. Han är idag delägare på Rosenborn, varav vi, vi hade en idé om att göra, egentligen det Suitsupply gör, det var innan mm. Suitsupply startade, av att liksom demokratisera det svenska, eller inte det svenska, det sertoriala ah. Alltså Det, det, är liksom det klassiska herrmodet, ah. vilket innefattar med sk liksom skräddad, skräddade plagg, <kör> kavajer, accessoarer och mm. så vidare. Eh, så mamma hjälpte till då att produktutveckla, eh, eller sy de första prototyperna, Bara Roger hjälpte oss att komma i kontakt med portugisiska leverantörer. Eh, mm. och, eh, Roger är Edvins pappa. Ja, och, exakt. Roger också är Edvins pappa. Eh, så det var ett spännande projekt. Vi var alldeles för unga. Eh, vi var, jag tror jag var 19 och Edvin var 18. Eh, så vi hade liksom varken kompetens, äh, pengar äh, eller äh, förståelse för business för att liksom, kunna dra, ta vidare det. Äh, men vi gjorde en, en kollektion äh, och vi sålde slut på den äh, och sen så valde vi ja. att, att lägga ner den efter det. Äh, efter det så hade jag en, en, en liten kort sekvens, ett bolag tillsammans med en kompis från Handelshögskolan äh, som jag träffade på Handels Business Lab äh, när jag satt Skragge, äh, med Jakob Skragge med Old Blues. Vi eh, gjorde ett sidoprojekt där vi gjorde garment bags, eh, väskor för eh, kostym, eh, kostymer. Eh, vi gjorde även eh, gjorde en take där man kunde ha klänningar och så vidare. Eh, så vi hade ett eh, mamma hjälpt mig att utveckla ett nytt viksätt eh, för de här kostymgarderoberna. Bara eh, vi gjorde dem i, i samma take som Stutterheim. Jag vet inte om du, ja. om du eh, minns det varumärket? De är fortfarande existerande. Alltså eh. i samma stil som deras Regnjackor, exakt. Så vi gjorde Aha. den i en, i en, eh, en PVC-kvalitet, om jag inte minns att det, det. Själva väskan? Ja, exakt. Mm, okay. så, så liksom en, en galonkvalitet indirekt. Mm. Där var utmaningen att produkten blev alldeles så dyr. Eh, och vi, eh, vi kom inte vidare med den eh, fabriken i Borås eh, som var tänkt att tillverka. Mm. Eh, vi hade liksom inte råd att uh, ta den investeringen av min med kvantiteten mm. uh, Men det var en fantastisk produkt och jag, jag använder <laughs> den jag använder faktiskt än idag. <laughs> okay. Jag har den i källaren. Och en Garman-bag är en resegarderob? En resegarderob, ja. exakt. <clears throat> exakt. Um, Okej, okay, så, du, så du jobbar på de här uh, liksom modeföretagen och, och jobbade även i butik? Just det, tid. tillbaka till... Nu svävar det iväg <laughs> ordentligt. Tillbaka till okay. nattklubben. Nej, men jag, jag såg nattklubb som ett effektivt sätt att tjäna pengar till en början. Jag, hade, det är en, jag tror många inte fattar det, men det är ett sätt att tjäna rätt bra pengar när man är ung, eller hur? Ja, det gjorde jag inte liksom som insteg. Nej. Men, men saken, det jag föll för var att du jobbar timmar som du inte jobbar i normala fall. Du jobbar kvällar och ja. nätter. Liksom, i mm. Så det intressanta för mig där var att det eh, var, var så, det intressant? Var det för att kunna ha dubbla jobb? då? Eller? Ja, då kunde jag ha trippla jobb, tripla ah, jobb samtidigt jobb. som jag okay. pluggade. Eh, i princip. Ah. Eh, Så då jobbade jag eh, ja, sena kvällar eh, och sena nätter. Jag eh, liksom, starta ett bolag, eh, så jag konsultade, eh, vilket gjorde att jag hade en kassa där jag kunde eh, vad säger man, nyttja eh, det, eh, den ekonomin som jag fick in på mitt bolag då, mm. genom att resa mm. eh, på, eh, inom mina andra liksom, projekt som jag hade. Mm. Eh, så det var ganska tacksamt. Men, nej, men hur som helst, så att, till en början så jag började jobba på en nattklubb som heter Collage och då, då var incitamentet egentligen, jag var ganska bestämd till en början att jag kommer göra ett halvår. Jag tror att jag behöver den här kassan ett halvår. Eh, så jag slutade faktiskt på dagen eh, när jag hade jobbat ett halvår. Eh, då då liksom, delvis var delvis produkten Collage eh, kanske inte perfect fit för mig. Mm. Eh, det var en ganska kommersiell klubb eh, som det var då. Eh, jag började växa ifrån det klientet eh, så jag valde du, Då pluggade du och typ var typ 21-22? Nej, jag var nog snarare 24, 24. någonting. Mm. Ja, exakt. Ech, nej, förlåt, 23. Mm. Eh, men hur som haver eh, så var jag ganska bestämd eh, att jag ger ett halvår. Eh, och sen, eh, sen så valde jag att lämna. Eh, efter bara en månad så fick jag ett samtal från Whiteroom varav Mille Youssef Ali som då var nattklubbschef där ringde upp och bad mig arbeta med honom. Då hade jag väl liksom samma sak där, den produkten var inte perfect match för mig. Men jag valde ändå att hoppa på det tåget för jag fick ett bättre arvode vilket gjorde att jag indirekt kunde, hade råd att fokusera på andra grejer, jobba lite mindre extra mm. som gjorde på den tiden på Gillindeberg mm. fokusera Fokuserar mer på plugget och fokuserar mer på blues, egentligen mm. Mm. och Hur visste han om vem du var? varför att du hade liksom skapat ett namn då ja, i exakt. första Nej, men, eh, Exakt. Jag hade en ganska bred eh, social umgängeskrets eh, som ung. Hoppade några gymnasieskolor. Eh, mm. inte, inte hoppade år utan bytte. Mm. Eh, gick både på Östra real, sen så jag gick i tre olika klasser på Värmdö gymnasium. Varför bytte du så många gånger? Jag hade, delvis så hade jag en obsession av att lära känna nya människor. Mm. Och sen så bytte jag på grund av, från Östra till Värmdö bytte jag för att jag ansåg att Värmdö var en bättre skola då. Och när jag sökte in till Värmdö så var antagningen 300 poäng. Det säger inte så mycket, men det motsvarade... Mm. Alla... 320 var det max. Ja, exakt. Ja. Det, det var den tiden 320 var max. Och Jag hade väl strax under, så jag kom in i någon andra intagning mm. på Värmdö, men han då började stereo Så jag hoppade jag till Värmdö och sen så bytte jag från äh, ja, men inom lite olika äh, linjer äh, på Värmdö. Mm. Äh, delvis för att jag tyckte att det var spännande att lära känna nya människor. Mm. Så jag hade ett, men ett ganska, ganska bra nätverk redan då, vilket några av de här nattklubbspersonerna tidigt plockade upp. Okay. Om, du skulle, om, om vi tänker så här i början, egentligen precis tiden innan du mm. startade Chimi med din barndomsvän Daniel. Mm. Vad skulle du säga att had, nattklubbsvärlden hade med det att göra? Var det någonting som kunde vara till en stor fördel där? Eller mm. hur, har du kopplat ihop de två på något sätt? Nej, men så här, nu nu kommer vi egentligen till det intressanta inom nattklubb. Uh, Whiteroom var lite samma sak. Uh, jag bestämde mig för att jobba ett halvår. Jobbade på dagen ett halvår där också. Ironiskt <laughs> nog. <laughs> Efter det så, då fick jag faktiskt ett erbjudande som, som tilltalade mig, som var en produkt som jag visste passade mig. Mm. Det var från F12. Mm. Jens Gren och Mattias Hedlund som, som då drev, eller startade F12-terrassen tillsammans med Melker Andersson och Daniel Couet, kockarna bakom det. Liksom. Men de, de ägde nattklubbskonceptet från start och var legender inom, inom liksom Stockholms nattliv när det kom till att, vad säger man, de var mer kulturellt relevanta. De hade fångat någonting annat än liksom den bordskulturen som Sturplan erbjöd. De hade en intressantare publik där de bjöd in liksom människor från olika subkulturer och var närmre populärkulturen, vilket jag intresserade mig för. Och främst en sommar venue, eller hur? Utomhus. Ja, exakt. Det var främst en sommar venue. Eh, nej men, Och, och det, Den synergin då, det här var precis innan Jimmy, men vi var ju fortfarande inne i, liksom, i modebranschen i form av All Blues. Eh, jag jobbade lite med styling vid sidan om. Eh, jag skrev lite om, om svenskt härmode. Eh, så eh, insåg jag, eh, eller jag, jag tog bara på en chans. Eh, nu ska vi se, det var... Åren, jag kommer inte ihåg exakt vilket år, men det var tidigt, det måste ha varit 2015 eller liknande, som jag var inne och kollade på schemat för svenska modeveckan. Mm. Då existerade svenska modeveckan. Det var mer relevant än vad det är idag. Fortfarande inte i närheten av Köpenhamn och Paris, självklart. Finns det kvar idag? Nej, det finns inte kvar. Ja. Det finns kvar vissa former av det, men inte, ja. inte på samma sätt som det existerade då. Alltså, jag var inne och kollade på schemat och insåg att de inte hade planerat någon öppningsfest varav jag då passade på att ringa upp, nu kommer jag inte exakt ihåg vad hon hette, men jag kallar henne X nu, jag ringde upp personen i fråga som då var ansvarig för schemat, modveckan och förklarar att Jens Gren då som var min chef på F12, gärna skulle hålla öppningsfesten för modveckan Varav hon tyckte att det var som en bra idé, jag fick inget direkt ja, men jag kände ändå att hon nappade. Så jag ringer upp Jens eh, sekunden efter att jag lägger på det samtalet och så säger jag till, till Jens att eh, X då är, är väldigt sugen på att vi anordnar eh, öppningsfesten för Svenska eh, eh, och eh, Jens tyckte att det var en jättebra idé och tyckte att det var men ärofullt att hon hade förslagit det. <laughs> någonstans. Så tio minuter eller sekunder efter det samtalet så ringer jag upp de första två kontakterna jag hade. Det var en kontakt på Elite Models och sen en kontakt på Lindeberg varav jag förklarade för dem då att vi Allting var klart. Det var liksom godkänt från, från Svenska modeveckan. Eller Swedish Fashion Association som handlar om Svenska modeveckan. Och det var klart från eftersidan. Så jag fick in sponspengar direkt från båda de parterna. I princip signat, alla det var liksom en muntlig överenskommelse samma dag. Då, då i alla fall så ringer jag tillbaka till Jens och så säger att vi har en startkassa på i det här fallet var 100 000 kronor. Eh, så att det kommer inte kosta oss så mycket. Eh, och ringer och förklarar för Eva också och då var, liksom, då var det en dan deal eh, och Därefter så lyckades jag addera diverse sponsorer. Eh, så att alla var eh, väldigt glada i slutändan. Produkten blev superbra. Eh, vi kunde göra en, det, det var en bra upplevelse. Det är helt briljant. Så det ja. egentligen hade ingen egentligen bett dig om det här, utan du ringde till de här personerna och sa att det var redan klart från den andra sidan. Och <laughs> så gällde det att de inte hörde av sig innan du gjorde det. Uh. Exakt. exakt. Det, det fina, där var det faktiskt en liten dröm som slog in i mamma som skräddare då. Hon talade väldigt gott om Lars Wallin som en av liksom, mm. Sveriges främsta designers. Mm. Så jag såg med Lars Wallin vid den tidpunkten lite som en liksom, nådad figur inom äh, om en svensk äh, skräddat mode. Äh, varav, det var sån lylig kö utanför F12 äh, vid öppning, äh, varav jag får ett äh, samtal från ett okänt nummer. Äh, varav äh, Lars då äh, förklarar att äh, han står utanför. Jag har aldrig pratat med personen i <laughs> fråga, men han har fått min kontakt för att han har förstått det som att jag ansvarar för den här festen och ber mig om att få in, mig, eller få in honom rätt sagt, bakvägen på något sätt. Vilket var en no för mig, självklart. Så det var bara en, en rolig anekdot i det sammanhanget, som betydde jävligt mycket. Okej, okay, ja, det var ju ett bra kvitto på att det var, det var det blev, lyckat. Det blev, det blev, det blev jävligt lyckat. Ja, så det här var när du var på F12? Det var när jag var på F12, precis. Så det, var det, det, var, det var så framgångsrikt så att då fick jag erbjudandet att ta Musikaliska sommaren efter. Eh, det var samma år vi startade, eller rätt sagt lanserade eh, eh, Okej okay, Så du jobbade i nattklubb under den tiden? Då? Mina första fyra år mm. på Kimi eh, jobbade jag i nattklubb. Eh, så för att snabbspola det så gick jag från musikaliska, det var kanske en av de liksom, eh, bästa somrarna i mitt liv, i form av att eh, det blev en, en succé på, på många sätt. Eh, jag fick in Kimi också under några event eh, på musikaliska. Och som ett nystartat, helt nystartat varumärke mm. så var ju det såklart jävligt kraftfullt att kunna ha evenemang på... Det var ju, det är ingen överdrift när jag säger Stockholms eller Sveriges populäraste eh, klubbverksamhet då, ja. var ju det, absolut. Det hade, hade det varit klubb innan det? Ja, det hade varit klubb. Mm. Men vi, jag och Joel Ige, då, som tog över min partner i det, gjorde... Ja, men både liksom på pappret resultatmässigt men också enligt många i efterhand den absolut bästa produkten den sommaren. Och när du säger att Chimi fick vara en del av Musikaliska, hur menar du då? Var det liksom att det fanns en del nej, av det Nej, vi anordnade två stycken events. Så att vi hade en, Inte direkt lanseringskalas men vi hade en, en dagsfest bland annat under Chimi som varumärke. Eh, som hade varit helt omöjligt. När vi, vi, vi liksom, om man har den typen av klubb så är det... Eh, man är försiktig vilka varumärken som man associeras med. Ja, verkligen. Eh, för att varumärket eh, musikaliska per se var så pass starkt. Ja. Och det finns ju en risk i ett ungt varumärke speciellt. Absolut, ja. absolut. Eh, men de hade inte liksom så mycket val där för att jag gjorde så pass bra jobb. Så att det, var, <laughs> det var bara att trycka in det. Okej. Okay. Mm. Och eh, du och Daniel eh, som har startat Chimi tillsammans, Var... Eh, vad började er relation? Varför blev det så att ni skulle starta ett bolag ihop? Daniel är faktiskt också uppvuxen i eh, Var av vi började vår ja, men liksom riktiga vänskapsrelation eh, för 26 år sedan, när vi var åtta år. Eh, idag är vi båda... Eh, eller jag är snart fyllt eh, fylla 34, han är redan fylld. Eh, så vi har känt varandra egentligen hela livet. Vilket är... Eh, fantastiskt på många sätt eh, när man startar ett varumärke, men det kommer ju också med, med sina utmaningar. Mm. Eh, men Daniel var, för mig var Daniel, han, han drev eh, kanske Sveriges första agentur för sociala medieprofiler eh, vid det tillfället. Eh, han hade men, Janne Deler, Kinza och så vidare innan ens Cube startade, eh, varav Cube för de som inte vet är, eh, men kanske det mest, de existerar nog inte idag, men kanske det mest välkända företaget med liksom kommersiella profiler mm. eh, när influencer marketing blev som störst. Ja. Så Daniel hade i alla fall en, en egen agentur innan det jobbade han med musik. Men, men för att förklara varför jag och Daniel slog våra huvuden ihop var Daniel är en av de mest, eh, eh, mest read-smarta personerna jag känner. Eh, om jag hade placerat någon av mina vänner eller bekanta eh, kring ett bord med kungen, eh, så hade jag placerat Daniel. Ja. Han är löjligt, eh, duktig på att, eh, vad säger man, eh, på att anpassa sig, men också på att liksom, han är extremt artig och extremt, eh, vad säger man, välorienterad. Eh, han vet hur man för sig i olika ja, han sammanhang. Vet, han vet hur man för ja. sig. Sen är han, han absorberar intelligens på eh, i en, i en sjuk takt. Så att jag förstod att han, han har extremt höga mål och det kommer vara en person som behåller, eller säkerställer att vi har ett högt driv. Mm. Vilket han gjorde. Och produkten, solglasögon. Mm. Mm. Jag har läst att det kommer ifrån att du, hade, du kände att det var ett gap där, att det var ett problem som du hade inom, inom din stylingjobb. Var det så? Både ja och nej. Det var väl egentligen... Alltså, när, eh, det är väl en ganska intressant take också. När jag väl, eh, innan jag träffade Daniel så eh, hade jag precis pluggat klart, eh, skrivit en uppsats i, i eh, mikroekonomi. Och var, eh, Mamma, då som liksom jobbade som skräddare återigen, min pappa jobbade IT, han hade inte riktigt pluggat. De var väldigt måna om att jag inte skulle sätta mig i samma liksom, ekonomiska situation som dem. Inte för att den var överdrivet dålig, men mer för att eh, de har liksom, det alltid legat som ett, eh, vad säger man, eh, inte tungt moment, men eh, de har varit tvungna att anpassa sig väldigt, väldigt mycket. Eh, så att mamma och pappa var väldigt måna om att jag skulle ta en säker väg. Eh, de tvingade mig inte dit, utan de tyckte bara att det var skönt att jag gjorde det. Eh, så att när jag väl pluggade eh, mikroekonomi eh, så var, eh, hade jag då en, det var ingen dröm, men jag tänkte att jag skulle börja som analytiker på Riksbanken. Jag hade ganska lätt för matematik. <går> och, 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 ja. Det är typ längst, längst ifrån det du gör idag. Ja, det är, det är det absolut. Nej, men jag, jag hade ganska lätt för matematik och det gick, det gick bra i skolan. Eh, nu ska jag absolut inte skryta, men, men jag skrev två uppsatser och jag fick A på, på båda mina C-uppsatser. Eh, och kände att så här: fan, det här går ändå bra. Eh, om det är det blir ju någonstans relativt roligt om man har lite lättare för det. Men hur som haver, jag väljer att avsluta den idén. Jag jobbar kvar alltså Riksbanks idén. Riksbanks idén. jag jobbar kvar med nattklubb. Jag avslutar mitt... Jag hyrde en lägenhet i andra hand av en vän. Jag har alltid hyrt lägenheter i andra hand i princip. Min första lägenhet köpte när jag var 30. Side story. Men, men nu som över eh, så hade jag inte råd att bo kvar där när vi, när vi skulle starta Chimi. Så jag tar ett, eh, ett blancolån eh, på x antal kronor, eh, flyttar in eh, hos min vän Daniel Arneson på 31 kvadrat, eh, så på en soffa under en period under uppstarten av Chimi. Eh, varav eh, jag liksom markerade mitt lilla space med eh, klädracks runt den här soffan. <laughs> jag kommer alltid vara tacksam för Daniel, för att han ställde upp. Nu är det en annan Daniel, inte, inte Daniel jag startade Kimmy med, utan en, en annan den. Eh, men hur som haver så, eh, så började vi där. Eh, Daniel var väldigt mån om att vi skulle skaffa ett kontor initialt. Eh, och vi la liksom, en del av den eh, grundpengen som vi gick in med, mitt bland kolon och, och Daniels undansparade pengar på att skaffa ett kontor för att säkerställa att vi hade... Det var ett lån du tog för att liksom finansiera uppstarten av businessen? Ja, Okej. exakt. Exakt. <laughs> det, var, det är inte att rekommendera och jag hade nog inte gjort om det idag. Det kom ju med... Liksom, ett lån av säkerhet kommer ju med extrema risker så att det är inget jag skulle rekommendera för någon mm. om man inte absolut behöver det om man, om man tror och liksom har en... Ja, men har en bra grund i sin idé så att säga. Mm. Eh, men hur som helst så eh, så eh, började jag och Daniel arbeta från ett kontor då. Eh, vi arbetade 9 till 17 redan från dag 1. När vi bestämde att så här, nu, nu kör vi, nu kommer vi starta det här bolaget. Eh, då, då såg Daniel eh, det som en, en, liksom, vad säger man, en viktig nyckel för oss att ta det seriöst istället för att bedriva det som en, ett sidoprojekt ja. och fastna i annat. Ja. Eh, så så arbetade vi 9-17 utan att vi riktigt hade några to-dos. Det här var ju långt innan vi lanserade en produkt, långt innan vi hade vår första liksom, vårt första sample. Ja, för det tar ju rätt lång tid att få produkten i handen. Det, det tar absolut lång tid. Så med, med det sagt då så fyllde vi dagarna, vi pushade oss själva att jobba och det som hände då var att, så här, att jag och Daniel, vi byggde ett, ett väldigt starkt teamwork redan då, vilket jag tror Eh, skiljer sig ganska mycket från dagens situation efter covid. Eh, när man nu är så van med liksom remote-arbete så tror jag att alla kommer att ha en avsaknad av det liksom teamarbetet som vi bedrev på grund av att vi umgicks 24-7 då i mm. princip. Och sen hade vi också en så ganska grov respekt mot varandra så att även fast jag jobbade nattklubb och kom hem vid 05 eh, på morgonen, fredag, lördag, och söndag morgon, liksom, eh, så, att säga, så hade jag ändå dåligt samvete mot Daniel om jag inte var på kontoret vid 09 på måndagen. <laughs> även fast vi absolut ja. inte hade någonting att göra. Ja. Utan det var, liksom, det var respekt för varandras tid. Eh, och det tror jag var viktigt. Eh, så att då, då fick jag in en rutin och en, vad säger man, en förståelse för, eh, för hårt arbete, självklart. Eh, men också ett utrymme då att snarare vara avslappnad, för att när du sitter så många timmar utan to-do, det är då du har, eh, vad säger man, för min del då, mest utrymme för att på riktigt bli kreativ. Okej. Vad gjorde ni då, om ni inte gjorde, ni hade liksom så konkreta to-dos som du sa? Satte <här> ni inte igång Nej, med att vi... försöka få produkter av Jo, jo självklart, självklart. Vi började leta fabriker. Ja. Jag skissade jättemycket på produkter. Min farfar, min, min farfar var arkitekt. Min farbror och min kusin är arkitekter. Så jag, jag fick en penna placerad i handen ganska tidig ålder. Min syster tog det liksom till en ny nivå. Hon, blev jätte, eller hon är jätteduktig inom bild mm. och lärde sig måla i tidig ålder, vilket hon har fortsatt med även idag. Idag jobbar hon som art director och hon satt titulerad som art redan vid uppstarten som vi hade av Kimmy Så att hon, jag kunde rita liksom ganska enkla 2D-skisser, varav hon hjälpte mig att rendera upp dem. Det var en, en stor fördel. Eh, så att jag, jag stod ju själv för eh, både design och produktutveckling eh, under våra första två och ett halvt år. Eh, så jag utvecklade ja, hela vårt eh, core-sortiment från eh, vår stil då, som den hette 001, till 008, eh, inklusive några av våra limiterade kollektioner därefter. Eh, varav det är många stilar, även fast vi har bytt namn på dem, så är det många av de stilarna som jag utvecklade redan 2016-17 som finns kvar i sortimentet även idag. Och det är, väl, det är väl en av de bågarna som också är en av de mest sålda, eller mest sålda i Sverige? Är det inte så? Ja, jag vill nästan svära på att vår 04 är den mest sålda bågen i Sverige. Alltså som mm. liksom enstaka glasögon 20, 2020, 2021, 2022 och kommer bli 2023. Ja. Sen har jag ingen data på det, <laughs> så alla är välkomna att utmana mig. Då ja, får man skicka in siffror. Ja, men det, det är jättevälkommet, men, men mm. det vill jag nästan svära på. Mm. Bara ett sidspår till det. När jag, när jag känner mig som mest obalanserad och jag är liksom, har haft en, antingen en tuff arbetshelg eller liksom, tufft privat eller whatever, så brukar jag ta en promenad runt Djurgården. Och så brukar jag gå runt och räkna, det här är ju på sommarhalvåret självklart, men går runt och räkna antal 04. Ja. Jag ser personer bära. <laughs> det gör mig lite gladare. Ja, det, är, det kan jag verkligen tänka mig. Det måste vara typ var tredje person, eller vad, vad skulle du säga? Nej, inte var tredje person. Ja. Inte just den som äter en Var tredje båge. Du menar den specifika ja, modellen? Ja, den specifika modellen. Okej. Men, jag men jag annars så, det så är det... Äh, det är, äh, en, en dag på stan när det är soligt, av hur många solglasögon du ser, ish, är kemi? Nu, nu, jag är besatt, eller det är ganska enkelt för mig, med att jag har varit med i utvecklingen av samtliga bågar, ja, så, så, så det är det ganska enkelt för mig alla. att känna igen alla. Men, ja. men det är förvånansvärt många. Ja. Det, är, det är sjukt att se. Ja. Jag, ser, jag, jag, jag har räknat upp till över ja, men så här 75 par eh, på en och samma dag, ja. som jag har sett. Vilket eh, första gången du såg det måste ha varit en otrolig känsla antar jag. Ja, absolut. Och eh, Vad var det ni gjorde i början för att få... Alltså Det är ju det är väldigt många produktbolag som står inför samma utmaningar och de utmaningarna har ändrats över tiden. Nu, mm. är, nu är det en, en viss utmaning med paid marketing. I början så var det mycket, fick man väldigt bra utväxling på liksom samarbete och den där typen av grejer. Men vad var det som ni gjorde i början tror du som fick det är att lyfta, så att säga. Eller vad, vad gjorde ni i början för att få ut produkten och nå ut egentligen? Eh, nej men delvis så tror jag att vi... Eh, liksom, Nu ska jag inte sväva iväg för mycket, men, men det jag gillar inom nattklubb, eh, eller har gillat inom nattklubb, det är att skapa en venue och en liksom, dimension eh, utöver... Det här är en snabb anekdot, men utöver liksom, en bar och en DJ eh, så, så var jag väldigt mån om att skapa eh, ett till incitament för kunden en upplevelse eller någonting extra. Men rent sagt en, en till dimension. Lite samma sak upplevde jag inom, eller upplevde jag då inom glasögon. att så här, det, det, Tiden går väldigt fort. Så här, nu arbetar ju alla varumärken på så sätt. Men när vi startade så var det mer liksom konventionella solglasögonbolag. Man fokuserade på produkten och man fokuserade på det var lite en och samma marknadsföring. Eh, för mig så fanns det då ett utrymme att liksom fylla den här produkten med ett värde och att genom en kampanj eller en storytelling eh, skapa eh, med mångt mycket mer. Eh, precis som alla Luxury-varumärken egentligen arbetar. Eh, med mångt mycket mer värde till produkten. Eh, så att så här, när vi började göra samarbeten eh, så började vi göra ganska originella eller otippade samarbeten. Eh, som, där vi byggde upp värdar. Vi gjorde ett samarbete med vi gjorde en space-kollektion och då var det ganska självklart för oss att, att ha Christer Fuglesang som musa. Det var ett overkligt samtal när, när vi väl fick honom på tråden. Men, men att vi, att vi, så här, det, det otippade med det, det var egentligen att vår målgrupp, om man såg till försäljningen och vår faktiska liksom, target-målgrupp och köpare, så var det en, liksom, en lite yngre publik, vi sålde ganska mycket till, det var många kvinnor på den tiden. Vi har fortfarande majoritet kvinnor som target målgrupp. eller som faktiskt ska köpa det. Men där och då var det ingenting som sa att Christer Fuglesang var rätt musa för att attrahera vår target målgrupp. Nej. Men vi valde att göra det ändå. Så att säga. Så att, så här, det var ju att försöka ta produkten ur dess kontext och någonstans fylla det med ett ett värde och en dimension eh, som smakar eller som kändes eh, annorlunda. Okej, och det, det antar jag nu är det... Menar du då att det här, det här är mer vanligt nu än vad det kanske var då? Då, för andra. absolut. Ja. absolut. Men, så, men för att go back to basics, så när vi, eh, när vi liksom, eh, hade bestämt att vi skulle göra solglasögon eh, och vi, eh, vi försökte hitta eller rättare sagt, vi bestämde att vi skulle göra solglasögon för att vi såg en relativt unik potentiell position som vi kunde ta. Det var ett bolag som hette Warby Parker som var då relativt nystartat i USA. De gick som tåget. Det var några studenter från Harvard som någonstans kapade Ja, med produktions eller köpled och gick direkt till To-the-source och jag vet inte det, fabrikerna i Kina. Och hade inga, liksom, arbetade inte med några agenter eller distributörer, utan valde att sälja d 2 alltså direkt till kund. Mm. De hade en, en, en bra prisklass, eller rättare sagt en jävligt hög kvalitet i deras prissegment. Och de var först med det. Sen hade de ett produktutbud som var ganska generiskt. Strax därefter så startade ett bolag i Sydkorea som heter Gentle Monster med en helt annan vad säger man, marknadsföringsstrategi och produktstrategi. Deras vad säger man, USP, eller onlyness, var någonstans att de, de ville göra så pass unika produkter så att alla produkter kom, kunde bli presenterade på en exhibition, alltså en utställning. Eh, så de tog det åt helt andra hållet. Ja. Eh, sen har ju de, de har idag ganska många kommersiella stilar som, som är deras levebröd. Men det intressanta eh, där för min del det var att jag ville någonstans hitta en kombination av de här två affärsmodellerna. Eh, varav vi gjorde, då, då, då gjorde vi en, liksom en, vi utvecklade en ännu tydligare kårkatalog än, än vad Warby Parker har. Eh, och gjorde det väldigt liksom, enkelt för våra kunder att att på något sätt välja att köpa mm. glasögon. Mm. Och Det gjorde vi genom att vi, vi gjorde åtta stycken, eh, i sin tid, åtta stycken eh, med basstilar eller silhuetter. Eh, och varje silhuett eh, kom i åtta stycken eller tio stycken färger. Någonstans. Så att vi byggde upp ett planogram eh, någonstans. Eh, och Det planogrammet, eh, när vi började å, eh, arbeta med återförsäljare, så valde vi att eh, eh, vad man, exponera de här produkterna Eh, som ett um, plot system. Eh, där vi hade modeller på, på ena sidan och eh, färger på andra sidan. Eller en graf. En X och Y-axel. Okay. Som en matris, tab liksom tabell, ja, allt fanns exakt, i allt? Exakt, okay. exakt, allt fanns i allt. Så det blev väldigt, väldigt tydligt. Eh, men när du har en, en, liksom, en core-katalog på det sättet eh, och du jobbar overlapping season mm. eh, så finns det ingen urgency i att du behöver nödvändigtvis inte köpa produkten här och nu, för du vet att samma produkt kommer att finnas nästa halvår eller nästa säsong mm. eller säsongen efter det. Mm. Eh, och Det var då vi introducerade våra, eh, som vi kallar labsprodukter. våra limiterade kollektioner, eh, där vi på något sätt började arbeta med urgency i form av att eh, det var kollektioner som, eh, eh, som hade en, en scarcity. alltså ett, ett limiterat utbud. Det har ju varit en tid under de senaste åren när det är många produktbolag som har gått starkt framåt mm. och växt. Och det har ju varit liksom alltifrån, man har fått mycket return på samarbeten och mm. paid meta ads och så vidare. Sen kom covid som gjorde att mycket e-handel gick bra. Sen dess så har vi haft en tid med mer inflation, mm. höga räntor, mm. minskat spenderande och sådär. Så många har stannat av eller till och med backat mm. och, och vissa lägger ner. Vad skulle du tillskriva att Chimi faktiskt går upp? Vilket jag har märkt att det går, det går trots det, väldigt bra. Det är, finns många svar på den frågan. Men till att börja med så, när vi arbetade med influencers, det var en av liksom, de bästa synergierna för mig när det kom till mitt nattklubbsarbete. Mm. Och även äh, Daniels agentur? Antagligen. Ja, även Daniels agentur. Att, att vi, vi arbetade med personligheter som kanske per definition var märkta som influencers. Men i, i min värld så var det också vänner till mig mm. som jag hade lärt känna, inte nödvändigtvis, eller jo, ute, men som jag också hade fått en, en relation till utöver mitt nattklubbsarbete som jag umgicks med privat. Så att de här vännerna till mig då. Eh, många liksom, många så, som sagt som kan klassas som, jag, jag kallar dem snarare Key Opinion Leaders mm. än influencers, eh, valde att bli ambassadörer. Eh, sen på grund av att de hade, eh, det, det är liksom deras levebröd och de började successivt arbeta med agenter och så vidare, så, så kan det ju i många fall varit så att vi betalade dem, absolut. Eh, men när, vad säger man, när den här branschen blev oversaturated och heroin alltså drastiskt minskade på grund av att fler bolag förstod att den här typen av marknadsföringsstrategi funkade väldigt effektivt. Mm. Det var enkelt att mäta. Man gav bort någon typ av rabattkod så att man kunde direkt liksom, lokalisera trafiken mm. och varje köp. Eh, så, så var det, ju, det var, för mig var det en självklarhet att, att den här eh, strategin skulle bli mättad. Mm. Att så här, någ, någon gång så kommer ju priset eh, liksom, eh, vad säger man, eh, komma till en nivå där, eh, där du möter köpkraft Eller vad säger man? Eh, prislappen för, eh, för vad du faktiskt får tillbaka. Ja. Eh, nu blev det lite snurrigt, men, men hur som haver, eh, det, liksom, det var ju bara en tidsfråga. Speciellt med stora jättar, bolag från andra branscher, och kommer in. Som inte bara kanske är kategoriserade inom, inom mode, modebranschen. Men för att, för att någonstans komma till kritan så, så har vi fortsatt att arbeta med de ambassadörerna men mer low key och mycket mer organiskt. Som vi ville arbeta med från början. Och sen på det så har vi kanske arbetat med talanger det kan vara fotografer, det kan vara stylister som vi arbetar kopplat till kampanjer och inte bara som vi har som ansikte utåt för våra mm. kampanjer. Sen så kan jag tycka att, så här, att det, istället för att skylta med att någon frontar en produkt så är det ganska starkt att ha en person i fråga som modell, till exempel Yung Lean i vår senaste kampanj för Königsegg ja. Yung Lean, där kom vi överens, eh, jag och Jonathan, då, att han enbart skulle vara modell och ingenting annat. Ja. Eh, han, liksom, han frontar ju kampanjen i form av sitt modellande, men han är inte en influencer Nej. Eh, i sammanhanget. Nej. Eh, då hade han nog, eh, ursäkta uttrycket, men då han hade nog, eh, spytt om jag, om jag hade, <laughs> hade definierat honom ja. som det just i det här sammanhanget. Eh, men, eh, och, och även... Att berättar, men även i det, i det fallet, då, det, är en, det är en kampanj. Mm. Och den är mer svårmätt än liksom, det här som du berättade innan, att, eh, bara, liksom, att köpa annonser. Det här mm. är någonting annat, mm. antar jag. Det här ser ni som något mer långsiktigt än en sån kampanj med Koenigsegg. Då, Nej, så. men precis. precis. Alltså, så här, någonstans så, eh, för, för vår del, eh, när vi har byggt upp en produktkatalog, eh, för i slutändan handlar det ju om Eh, om attraktionen till produkten, eh, om produktens kvalitet. För mig är, är det viktigaste i vårt bolag det är att produkten håller en kvalitetsnivå eh, som, eh, som säkerställer att köparen i slutändan, oavsett, eh, oavsett hur vi har marknadsfört det här, mm. blir nöjd mm. med köpet och tycker att det är value for money någonstans. Eh, så så här, vi har en så pass kommersiell bas och kår och produkterna är så pass gångbara att vi kan leka runt och vi behöver leka runt och bygga värde kring det. Sen kan vi göra kollektioner som är mycket mer progressiva eller mycket mer originella. Då talar jag om estetiken för produkterna. Som skapar liksom värde till varumärket och som skapar en attraktion och som gör att vi någonstans kan skitta en annan typ av målgrupp som vi aspirerar mot. Och som i sin tur då blir ambassadörer för... Jag, säga, jag ser också köparna för våra mest progressiva stilar blir ambassadörer för våra slutkonsumenter som, som köper de mest basala stilarna. Mm. Så att det handlar ju om att hitta en målgrupp som är mer nischad och som kan säkerställa ett habegär från en bredare kundgrupp sen i slutändan som attraheras av våra core-stilar. Men utöver, liksom, utöver vad som det organiska sättet man kan, man kan arbeta med ambassadörer, som jag kallar det istället för influencers, så, så skulle jag säga att eh, vår retail-satsning, när vi, när vi kunde jobba i en liksom 360-dimension, eh, visar hur vårt uttryck ser ut, även eh, alltså estetiskt fysiskt, är väldigt viktigt. Eh, Likaså, liksom, egentligen alla visuella touchpoints eh, vi arbetar inom vill jag att vi ska arbeta luxury, även fast vi har ett prissegment eh, som kanske inte upplevs luxury, som är i många ögon kanske inom ett mid-price segment, så, så är jag väldigt mån om att jag vill bygga ett, ett moderbolag där vi jobbar med en ärlig, en ärlig och liksom, vad säger man, rimlig prissättning. Men jag vill fortfarande aspirera mot att jobba som ett premium-luxury-varumärke slash när det kommer till kontaktpunkter med alla visuella ytor och alla fysiska ytor. Någonting jag märkt är att i nästan alla städer och platser så är maten i hjärtat i kulturen. Men att veta vilka restauranger som är bra är ofta svårt och det finns ofta en uppsjö av rekommendationer och alternativ. En ny förmån som American Express Platinum medlem är dining och det är en väldigt värdefull förmån om du gillar att prova nya kurerade restauranger. Som medlem får du en tvårättersmiddag för två personer sex gånger per år på utvalda restauranger i Sverige. Och i appen får du också rekommendationer för att prova nya. Om du vill läsa mer om hur diningupplevelsen fungerar, kolla in beskrivningen nedan eller gå in på American Express hemsida. Men specifika villkor och regler gäller. Du, du nämnde att ni ger en retail-strategi, och där är ni butiker på Kungsgatan i Stockholm, mm. eh, NK, många, eh, många liksom butiker runt om i världen, eh, men era egna på mm. Kungsgatan, eh, Paris, mm. jag antar att det kommer fler här, i eh, mm. USA och, och Europa och så vidare. Um, men det är ju ändå någonting som jag tycker differentierar väldigt mycket. Alltså om jag tittar på om man, alltså många andra produktbolag som har kommit de senaste mm. tio åren mm. ni, så känns det som att ni har tryckt mycket på det. Mm. Um, vad, vad, vad tänker du med liksom Paris? För det är ju någonting som differentierar mm. ytterligare. Ni mm. finns på modeveckan i Paris två, mm. två gånger om året. Um, det är väldigt många andra som inte gör det. Mm. Eh, vad är tanken bakom det? Det är intressant att du nämner det, för det var ju också någonting som gjorde att vi vad säger man, klarade oss bättre när vad säger man, den mer kortsiktiga marknadsföringsstrategin med influencervågen stagnerade. Det var att vi, vi tog fotfäste i Paris väldigt, väldigt tidigt. Redan 2017, vårt andra år, eller rätt sagt om man räknar rullande 12, så efter 10 månader från att vi lanserade Jimmy som varumärke så fanns vi i Paris där vi hade, jobbade med en agent från London och vi, befann, eller vi exponerades i deras showroom. Det är väldigt tidigt, speciellt när du arbetar med ett månadsproduktsbolag som kanske inte nödvändigtvis kategoriseras inom modebranschen. Och det var också ett sätt för oss att särskilja oss från andra glasögonvarumärken. Att arbeta som ett modebolag var närvarande i Paris. Så att eh, nu när jag åker till Paris i september så är det då, eh, hjälp mig att räkna nu Gustav, men det är eh, eh, ja, men liksom sjunde året. Ja. Eh, och det blir då om ja, kanske trettonde säsongen eh, som vi, vi befinner oss där. Där ni har, har varit du, liksom, ja, närvarande? närvarande i, ja. i Paris. Sen har vi gjort liksom, större nedslag och mindre nedslag, men vi har alltid varit närvarande. Mm. Eh, och det, det är lite som Julius nämnde i, eh, i er intervju. Eh, de har ju satsat stenhårt på Paris. De, kanske, mm. de har ju också tagit en, liksom en ännu kanske tydligare en, de har tagit ett ännu tydligare grepp inom den världen. Nu arbetar vi med två olika typer av produkter än så länge. Men för oss var det ett sätt att särskilja oss. och Det blir någon validering och det blir ett sätt för oss att nå personer och större talanger. Om vi tittar på liksom de största namnen som har burit våra produkter. Mm. Det är mycket tack vare att vi har haft en närvaro i Paris. och att vi liksom delvis gör oss ett namn, men också bekantar oss med eh, den typen av kreatör, eller den typen av eh, modell, eller den typen av det kan vara skådespelare, eh, ja. eller eh, artist, eller liknande. Det är väldigt intressant, för där har ni verkligen lyckats knyta till er många stora namn, som du säger. Um, om jag nämner några kommer jag säkert glömma några andra, men det är i princip liksom några av de största eh, KOLs, som du sa. Mm. Um, hur, hur har det liksom gått till egentligen? Alltså hur, hur funkar det? För jag antar att det är, det är väldigt många som vill att det ska hända. Hur, mm. hur har det hänt? Nej, men en rolig anekdot där. Oj. Eh, det, eh, en av våra första stora ambassadörer, eh, det har jag fått återberättat från en vän till mig som är, jobbar som säljer på Polen Friends, Young Thug. Under Lollapalooza i Stockholm eh, så var Young Thug förbi eh, Polen Friends och valde faktiskt att köpa våra glasögon. Det var delvis såklart ett otroligt kvitto för mig, han köpte en 04, 4 att, liksom, att produkten per sig är så pass bra och så pass attraktivt att det spelar ingen roll för honom vad det var för varumärke, för han hade ingen aning om vad Kimi var. Det här var 2018 tror jag. Mm. Och han, han, eller han, han, var, han hade troligtvis absolut ingen aning om var Jimmy var. Mm. Men också ett kvitto liksom på att, att han är beredd att köpa någonting. Han blir giftad mm. produkter till höger och vänster. Hur som haver, den här produkten eh, använde han sedan i extremt många olika intervjuer. Vi fick jättebra spridning på det. Eh, det blir enkelt att på så vis liksom visa för andra stylister som vi arbetar med att att liksom YoungFag har validerat den här produkten. Men sen även innan det, vi, vi har jobbat, jag har ju många vänner som är relativt liksom stora inom populärkulturen i Sverige. Bland annat Sara Larsson. Jag var en relativt god vän med Tim Berling. och så vidare. Som, som någonstans, alla har hjälpt oss på vägen. Och när du har den typen av namn så är det ju lättare sen när du, när du liksom, eh, träffar en stylist eller liknande som typ Kendall Jenner till exempel. Eh, nu har hon, hon burat våra produkter eh, och ganska många olika produkter eh, vid väldigt många tillfällen. Eh, och det märks att hon ändå har en liksom, attraktion till varumärket och tycker att det vi gör är roligt. Och, och det är ju spännande. Mm. Eh, men vägen dit eh, handlar mer om att så här, det, är en, det är en trappa. Man måste hitta personer som validerar den och som på riktigt, vad som man utan att vara köpt, ja. tycker om och är stolt över att bära produkten. Det ja. tror jag är viktigt. Exakt. För att även om man lyckas få foten in så måste ju till slut personen ändå gilla det. Exakt. Ja, ja absolut, absolut. Personen måste absolut gilla det. Ja. Peter Thiel i sin bok Zero to One listar upp flera olika moats, alltså mm. vallgravar mot eh, hur man skiljer sig mot konkurrensen. Eh, och Där listar han upp alla de här klassiska med teknologi och så vidare. Men han nämner också att varumärken är den han inte pratar om för han fattar inte. Mm. Eh, samtidigt har liksom Bernard Arnault sagt att eh, det är en av de viktigaste eh, liksom beståndsdelarna i LVMO-gruppen som är en av världens största konglomerat. Mm. Vad tror du det är som gör att varumärket är så svårt att förstå för folk? Eh, det är en väldigt intressant fråga. för att alla bolag någonstans eh, har ju någon typ av varumärke. Eh, varumärke är ju per definition liksom en perception eh, av ett företag. Eh, så det, det jag tror att många har svårt att förstå är när du från att ha, eh, ha en, liksom en produkt som är likt en commodity kan sätta en prislapp som är helt frånskild från, skild från eh, det faktiska liksom, eh, produktionspriset på produkten. Eh, och Det handlar ju om att, att bygga en dröm eh, eller att bygga eh, världen runt. Eh, eller att bygga just det jag pratade om, även eh, inom nattklubb, att du bygger liksom olika dimensioner. Eh, så att du produkten i sin tur, om det är en produkt, får dig att känna någonting eh, utöver eh, liksom, eh, den fysiska eh, saken du håller i handen eller, whatever, mm. eller det du bär. Eh, Bernard Arnault pratar om Starbrands. Det, det han pratar om är att liksom, om du kan bygga ett varumärke som är eh, att eh, du bygger upp den här drömmen samtidigt som du har eh, möjlighet att liksom, eh, få en kommersiell bärighet för att du säljer så pass mycket. Eh, det, är ju, det är delvis extremt ovanligt eh, och det är dit många, i alla fall eh, produktbolag inom luxurykategorin, det är det enda de strävar efter. Mm. Eh, jag har också en tro av att så här, om du kollar på LV till exempel, eller om du kollar på, jag vet att Acne eventuellt eh, har strävar efter att bli ett varumärke vars typ läderprodukter till exempel blir en valuta. Det är väldigt intressant att du köper en väska eller en jacka och att den jackan eh, nästan till ökar i värde, ja. precis som klockor till ja. exempel. Eh, det kan ju hända inom, eh, inom liksom, eh, leather goods, alltså produkter som har en lång livsstil. Mm. Eh, livstid. Eller om man inte använder dem som sneakers. Exakt, exakt som sneakers. Om du inte använder dem. Ja. Precis. Att, att, att det blir en handelsvara. Mm. Det är väldigt, väldigt intressant. Men för oss handlar det ju om att så här, jag, jag vill ändå vara ganska nära. Vi jobbar inom, inom en lite lägre eh, priskategori, eller prissegment rättare sagt. För jag vill ändå vara nära och ganska rättvis när det kommer till eh, produktionspriser. Speciellt på, Eh, på de mer kommersiella eh, varorna. Och när du adderar ett varumärke och en dröm på det, då blir köpkraften i min mening ännu större. Mm. Eh, för att eh, du, har liksom, du har ändå en ganska tillgänglig eh, en prisklapp. Varför fick ni in i kläder? Mm. Eh, det är just det, för att du, du, bygger liksom, eh, du bygger en... Du får den här dimensionen som jag talar om hela tiden. Eh, vi har möjlighet att eh, exponera våra produkter tillsammans med den estetik eh, som vi eh, står för. Eh, vi hade alltid vi har haft ett, liksom ett ständigt problem eh, när vi stylar våra produkter och vi vill liksom göra plåtningar när du visar mer än bara ansiktet. Eh, det är jättesvårt att och, och, liksom, på något sätt välja vilka produkter du vill synas med. Eh, sen handlar det också om, eh, i min värld så vill jag bygga eh, någon typ av 360-modell där vi jag är ganska, vad säger man? Jag är ganska besatt av att introducera mig själv för olika hobbys. Till exempel i Sermatt när jag, jag prövade mountainering första gången förra året. Jag blir nästan obsesst med det. Och jag tycker att det är väldigt intressant att hoppa in i olika subkulturer, återigen, och undersöka, undersöka dem och på något sätt presentera kollektioner kring det. Så att mitt, mitt mål, Eh, någonstans med Chimmy är att vi ska fungera som en plattform för våra kunder, att någonstans eh, vad säger man, utveckla eh, nya hobbys. Mm. Eh, jag vill vara ett, liksom, ett levande varumärke som är ständigt är i rörelse, som introducerar eh, med nya kategorier eh, och nya hobbys. Jag, jag, jag tror att det också är en liksom, tid eh, med liksom, hälsotrend eh, och så vidare. Eh, där där jag tror att många, många är nog öppna för att ha nya typer av hobbys, mer än löpning till exempel, men det är svårt att komma till skott. Så jag vill försöka närma mig våra kunder och på något sätt liksom tvinga dem att hitta nya intressen. Okay. Och att bygga bolag det är ju ofta väldigt utmanande och många entreprenörer eh, kämpar. Och mm. Jag tror att nästan alla som har drivit bolag eller driver bolag vet det. Vad har varit utmanande för dig personligen eh, om du blickar tillbaka på den här tiden som sticker ut? Mm, det, det, det absolut svåraste skulle jag säga det är att jobba på ens personliga utveckling i takt med att bolaget växer. Eh, både liksom i när det kommer till krav på en själv, men också när det kommer till att agera ledare. Vi har vuxit från uppenbarligen två personer när vi startade bolaget till, nu är vi runt 50 stycken efter alltså fulltidsanställda. Det inkluderar dock några, några lager personal och butiker. Men det är att, att när du blir ansvarig någonstans för, eh, inte bara din egen utveckling, men för andras utveckling, så sätts det ganska hög press eh, på en själv, som mm. jag inte vill riktigt vara beredd på. Eh, så att det, när, jag, när jag startade Kimmy så kunde jag väl inte drömma om eh, att jag skulle eh, vara tvungen att byta hattar så många gånger. Eh, sen vi uppstartade också så här, jag, jag hade ett ganska intensivt resschema jag tror att jag hade 160-180 resdagar innan covid per år. Där Det liksom, vad som an, primära syftet var då egentligen att utveckla vår produkt, att hitta nya fabriker. Vi har bytt fabrik på bara vår core-produkt uppemot fyra gånger. Där, där man liksom, när vi startade Chimmy så, så hade vi delvis inte track record på de bästa fabrikerna. Vi hade inte tillräckligt hög kassa för att jobba med den volymen som krävdes för de bästa. Och sen så hade vi liksom inte ett validerat varumärke. Så för mig var det väldigt viktigt, istället för att utveckla fler produkter, så var det väldigt viktigt för mig att utveckla de befintliga produkterna vi hade och säkerställa att vi hade bättre kvalitet på dem. Och det gjorde så att jag reste väldigt mycket. Liten rolig side story till det. Jag träffade, på en av mina fabriksresor, så träffade jag en person som heter Nathan Wong. En, en, han var general manager för OBI, vilket är den största gångjärnstillverkaren, i världen. Också den bästa. Det är en tysk leverantör som har en, en fabrik i Kina, varav han, han fattade lite intresse för mig. Han märkte att, att jag och min kollega Jonas var lite halvt galna. Så vi, vi åt middag med honom i Hongkong. Under den middagen, sen, som för övrigt slutade runt 03 på natten, så valde vi att bjuda honom till Stockholm. Så vi bjöd honom till Stockholm. Jag och Nathan hade en trevlig dag i Gamla stan. Vi gick och käkade köttbullar och potatismos på Diplomat. Och sen fortsätter vi till Skansen och sen till Vasamuseet. Det roliga där var att vi avslutade på kvällen på Spybar vid 05. Där jag lät honom DJa bredvid Joel Ige. <laughs> Resultatet av det här i alla fall var att Nathan självklart, han hade inte blivit uppmärksammad på det här sättet av någon av hans tidigare kunder. Då jobbade han med lvmo gruppen och några av de största varumärkena i världen. Så att han strax därefter var jag ganska öppen för att liksom öppna upp hans leverantörsbok. Eh, för att han gillade oss som personer. Eh, för mig handlar det, det handlar väldigt mycket om, eh, om personliga kontakter och kemi. Eh, och därefter så hade vi jag hade, ja, med två veckor i Kina, Hongkong. Eh, sen var vi, eh, blev vi även presenterade för några i Japan eh, och Vietnam eh, genom honom. Uh, och det här är utöver fabriker som vi har i Italien uh, och Portugal. Uh, men det är just det reset av att liksom inte tappa intresset för att utveckla produkten är viktigt. Och få med det samtidigt som du bedriver en, en, liksom, en organisation hemifrån Sverige. Det har varit en utmaning. Och det har satt, det var kul att resa till en början, men det har satt, det sätter ganska uh, hög press på, på huvudet, psyket mm. och hälsan. För någon som är väldigt inspirerad av, av dig och av Kimmy och, så där och som eh, antingen är i en eh, tidigare fas av en liknande resa eller vill göra en sån resa mm. eh, när det kommer till kanske produktbolag mm. framförallt och bygga mycket varumärken. Vad har du för tips till en sån person? Nummer ett är nog ändå att behålla, att behålla fokus. Eh, att inte tro att man kan göra det på kvällar och helger utan att på riktigt satsa och våga jobba Helt heltid inom situationsticken ganska tidigt. Eh, för det andra är produkten. Eh, säkerställa, eh, säkerställa en kvalitet oavsett om det är en tjänst man gör eller inte. Eh, bara så att den sitter. Eh, och sen försöka att jobba på någon typ av onliness. Eh, det finns en bok som heter Purple Cow eh, som Jakob Skragge, eh, min kära vän, eh, brukar prata om. Att, så här, att hitta, oavsett vad för produkt du har, Eh, att hitta eh, onlynessen. Och med, och med purple cow menar jag då att eh, om du åker förbi en äng eh, full med eh, kossor mm. på en landsväg till exempel, eh, så hade du kanske tittat lite snabbt. Men du hade absolut stannat, gått av eh, och liksom vad säger man, eh, ja, på riktigt spanat om du hade sett en eh, lila kossa. Mm. Eh, så att, så här, att hitta en, en unik position och någonting som gör att du särskiljer dig från dina konkurrenter. Jag vet att du har sagt att du tycker att en av de roligaste sakerna du vet är att få ihop människor. Mm. Och du hade en ganska spektakulär 30-årsfest som blev lite omskriven i Nöjesguiden och så vidare. <laughs> ja. Vad hände under den? Ja, nej men, jag, som sagt, jag älskar ju att bygga upp världar. Eh, om, jag, om jag inte går in på varför jag gjorde den, om jag snarare tar, tar er liksom, eh, gästresan, eh, så lyckades jag hyra 30 stycken bilar genom Volkswagen eh, som jag fick gratis. Jag hade inte så mycket eh, ekonomi vid det här tillfället, eh, så jag jobbade hårt för att eh, liksom med barty deals och, och eh, olika typer av eh, samarbete. Men hur som helst, eh, mina älskade vänner blev plockade på Gärdet eh, av 33 stycken eh, Volkswagen. Bara vi hade ett förinspelat tal från Universal i de här bilarna. Jag hatar att, att hålla tal inför många människor så att jag passade på att liksom att ha det avklarat då på band innan. Där var jag inne på att mitt, som ni märker i samtalet, så har jag, jag har ganska lätt att sväva iväg och jag brukar säga att mitt huvud känner mig lite som en guldfisk i en, en skål ibland. Det, det första de vad ser man sen när de kommer fram till slottet? Det var ett slott som jag hade hyrt. Venngarns slott i Sigtuna är påsar. De har gjort drinkar av påsar med imitationer av guldfiskar i. Sen leds alla gäster då ut på baksidan av slottet. Där har en klassisk orkester. Och de blir liksom vältreatade med diverse drinkar och snittar och så vidare. Eh, och sen så eh, rider jag in på en, på en vit häst. Jag hade aldrig suttit på en häst tidigare. Eh, så jag fick, eh, jag fick kompensera mig själv genom att dricka några snabba tequila shots för att ens våga <laughs> upp på den ryggen. I alla fall, hybris hade jag ju uppenbarligen. Jag vet inte, jag skulle nog inte göra om det här idag. Jag förstår inte hur jag, hur jag vågade göra den grejen. Men jag rider i alla fall in på en vit häst, varav det går två stycken som typ Alla utklädda till ett hov från 1700-talet, samtliga gäster. Inklusive några statister som jag hade på plats. Bara för att säkerställa nivån av utklädnad. Eh, de hade bengaler i handen eh, medan jag red, så, att, så här, det var lite liksom, fara för hästen. Sen hade jag byggt upp olika rum på slottet, varav, eh, som du var inne på tidigare, eh, jag kallas Bobo av några vänner. Eh, Bobo kommer från eh, en av mina favoritfilmer. Det är lite på skämt, men från Minions. Eh, min favoritkaraktär i Minions heter Bob. Eh, han blir krönt till kung eh, i, i liksom, filmen Minions. Eh, och, eh, Bob, Bobo är då en, en utveckling av Bob. Eh, så jag hade köpt, jag köpte 350 stycken uppblåsbara Bob-ballonger eh, på Alibaba, eh, som jag fyllde ett rum, eh, varav jag hade en person som fortsatte fylla ballonger då, i en stor Bob-dräkt. Eh, det var ett av rummen. Eh, och sen utöver det så, eh, så hade jag något sambaband eh, och eh, ja, men det, var, det var många intressanta happenings eh, på den kvällen. Eh, jag, jag älskar att maximera eh, saker, så jag hade väl inte riktigt eh, tänkt på hur det skulle straffa mig budgetmässigt efter. Eh, men eh, en av mina största intressen är att, eh, att se eh, en eufori från andra människor. Jag mm. älskar att göra venus eh, som vänner, bekanta eller icke-bekanta eh, njuter av. Det är en av mina största eh, vad säger man, lyckor i livet, att se någon eh, njuta av någonting som jag har skapat. Var vill du ta Chimi? Var ser du framtiden för shimmy? Uh, world domination. Och vad betyder det för dig? Uh, det betyder någon typ av presence uh, i alla uh, största städer uh, i världen. Uh, egen retail, uh, bland annat. Uh, jag, vill, uh, uh, jag jobbar mer för självförverkligande uh, än för uh, uh, monetär vinning. Så jag, jag, jag hoppas och tror att mina barnbarn någon gång kommer kunna gå i Milano eller i London eller Paris fortsatt eller i New York och peka på en, en skylt med det varumärket som deras farfar eller morfar eller liknande har startat. Det är en dröm. Super.